Hej Anna, jag heter Linda, jag är sjuksköterska och jag ska ta hand om dig nu idag. Och här är Karin som ska assistera mig. Mm. Och det vi ska göra är att vi ska ta blodprover först från din pickline. Mm. Och den ser ju ut så här. Ja, så här ser den ut. Och ibland så kan man ha en infart här som man bara måste byta om så här typ 3 dagar, för annars kan det bli infektionsrisk. Men om man har en sån här uppe, som går in här. Kan vi sätta, då går den så, går den inne i ett blodkärl så där hela vägen till hjärtat. Mm. Och då, om ni undrar varför den här lilla grejen, lilla muppen här finns här med 2 hål. Så om man ser här en liten vit grej här, där, det kallas för nalle. Och där kan man sätta fast den i så inte liksom själva grejen åker ut. Och jag har kunnat haft min sån här pickline i 1 halvår typ. Mm. Och det är det som liksom är braiga, för om man har så här infarter, då måste man typ byta dem och ta bort dem typ efter 3 dagar. Ja, då måste man byta ofta, medan den här sitter här. Den behöver vi bara lägga om en gång i veckan. Mm. Och det är det vi ska göra nu. Vi ska först ta prover, sen ska vi ta bort det här gamla förbandet, tvätta rent och sen ska vi sätta på ett nytt förband. Vill ni veta varför man måste byta plåstret? Eftersom annars kan det ju också bli infektionsrisk om man inte byter den. För det kan bli massor med så här äckliga baciller och sputs under om plåstret liksom har lossnat. Och då kan det komma till insticket. Vi lägger den under din arm. Jag brukar alltid gilla för att ha en kudde här under, för då blir det alltid som ett litet stav. Då ska jag först ta blodprover. Då har jag en kompress med klorhexidinsprit som det heter på den här, som jag ska ha tvättat rent. Och då ska man alltid tvätta i 30 sekunder. Precis. Sen ska den lufttorka i 30 sekunder. 30. Men det är så att spriten ska vara helt torr, för då dör de sista. Bacillerna. Precis. Och så sätter vi på en sån här trevägskran som det heter. Sen ska vi vrida så att det är öppet hela vägen här. Och det börjar med att spola. Kallt. Ja, det känns lite kallt i och med att det här är rumstempererat. Och din kropp är mycket varmare än det. Sen tar vi tillbaka lite blod. Ska vi försöka. Där kommer det tillbaka blod. Och då drar vi först vad vi kallar slask. Slask, precis. Eftersom det först har varit saltvatten här i, så behöver vi dra ut det och lite till så att det inte blir konstigt på blodproverna sen. Och man brukar alltid tvätta efter också, för annars kan det också börja koagulera när blodet stelnar. Precis. Och då kan det bli stopp. Då har vi den här som vi kallar för vacutainer. Och då tar man in en sån här, ett sånt här litet rör. Mm. Som har medel i. Då stoppar man in den. Mm. Vi ska börja med det lila. Ska vi se om det kommer lite blod här. Kommer lite långsamt, men det gör ingenting. Det där blir bra. Ska du gunga den där också? Och sen så brukar det alltid stå ett personnummer på en app. Och då är mitt 100426. Nu ska jag spola med lite mer saltvatten efteråt så att blodet går bort. Inte stelnar. Precis. Spolar vi rent här. Och jag brukar alltid göra spolen också, kan jag få ta 2. För då är alltid blodet helt borta. Precis. Ska vi sätta på de här etiketterna sen på blod. Mm. De där etiketterna har ju man, så man också ska se vad det är. Och det har ju man också på mediciner, så inte man liksom ger barn fler så här fel mediciner. Precis, och så att de svaren inte kommer in på någon annan patient, utan vi ser att de här blodprovsvaren tillhör dig. Mm. Den här ska vi ta bort senare, men jag låter den vara kvar just nu, för det blir lite lättare att manipulera, att hantera den här slangen när vi ska tvätta rent. Ja, och för mig så brukar jag alltid gilla, så här, mer att gilla för att man ska bestämma lite själv. Och då brukar jag alltid gilla att man först tar bort det här genomskinningsplåstret här. Och sen så tvättar man lite och sen så kan man ta bort den här, men först måste man så här typ sätta över plåster.
Annars kommer jag typ känna så att hela liksom grejen kommer att smälla. Precis. Slangen måste alltid sitta fast i någonting. I och med att den inte sitter fast någonstans inuti din kropp. Du måste alltid sitta fast i någonting utanför. Jag brukar alltid gilla när man alltid har såna här handskar. För då är det alltid helt, helt, helt rent. De kallas för sterila handskar. Så, då har vi tagit blodproverna här och då är vi färdiga med det. Då ska vi bara gå ut och dubbelkolla de här siffrorna med ditt personnummer med din mamma. Och sen så är vi färdiga för idag. Jag ser inte jag liksom lurar. Så att du inte lurar oss, precis.